Ja, välkomna till en ny video. Emellanåt är man glad att man bor här man bor. Trevliga grannar, slår en signal och någon som har odlat lite chili här. Vad härligt! Här är många olika varianter du har. De ser ju ganska starka ut. De är starka. De är starka, så att du menar att det här kommer att sätta till där. Plockar, men det här är ju fantastiskt egentligen. Och var det den här som var bra för välbefinnande? Ja. Så man mår riktigt bra när man... Och C-vitaminrik. Och C-vitaminrik, ja. Som är. Så att det här ska nu bli en rätt. Man kan inte bara laga en rätt på chili, men det kan bli en del av rätten. Så att det här var ju fin. Sitt. Som är så där. Det är kanske de här röda som är... Ska vi se vad vi hittar på för gott till det här. Blir lite middag så kanske vi hittar på något annat roligt också. Jag har här i korgen chili. Olika varianter. Här nu, jag är jättedålig på chili-namnen. Här är en stark så här som har kolret, eller vad de heter, som styrka. 1500 har den här. Sen har vi de här som hade 500. Så vi får se. Kanske de här är mera för mig. Och de här är kanske mera för dig, Rebecka. Du som gillar stark mat. Kan hända. Se. Men se. Och se vilken fin korg han har. Ålens hantverk. Som jag är så stolt över. Att få en sån här fin korg också. Som jag. Nu plockar jag chili. Det har inte blivit så mycket svamp i år. Så då kan man plocka chili istället. Häng med. Nu får vi laga käk. Ja! Nu är vi inne i varma köket och här har jag ju chili som jag var plockat. Här hade vi den som var 1500 styrka och den här var ju då 500. Och det vi ska göra är en liten forell som vi ska sota lite lätt i pannan och sen ska vi lägga den i en glaze eller i en lag egentligen med soja, lite olja och chili. Och då gör vi så att vi börjar ju med chili. Och då tar jag den här lilla svagare chilin och så tar jag och skär ut. Och det som är starkt oftast på en chili är de här kärnorna. Så det är de man vill komma bort. Och det här är ju saker som när man håller på med chili, man ska inte ta sig i ögonen eller sådana saker. För det är rätt starkt. Och inte på andra känsliga ställen heller, för det kan nog säkert bli tokigt. Och om det är så att man tar sig på något annat känsligt ställe så brukar man kunna sätta citron på. Så blir det mycket bättre. Nej, jag skojar. Det blir värre. Ta bort alla kärnor så man har bara själva köttet kvar. Sedan så brukar jag bara dra ner det i små strimlor så här först. Och sen lägga det den vägen. Och så drar man hela vägen. Så har man fått chili. Så då sätter vi ner den här. Sedan så tar vi lite soja. Så att det täcker lite botten. Sen har jag lite olivolja. Som jag också lägger i. Sådär. Och det här blir ju lite snyggt sådär. När man använder. Sedan så tar jag i lite vårlök som jag strimlar riktigt tunt. Sen så tar man den här vårlöken och sätter den hit i med chilin och hela biten. Så. Sedan ska jag ta själva forellen. Då sätter jag på en gjutjärnspanna för att få riktig hetta på den. Så har jag själva filén här och det här är ju liten forell. Och den här kommer ifrån Fögle här på Åland. Får man skära så. Så är allt borta. Ingenting kvar. Sedan så tar jag och snyggar till den lite grann så där att jag får en fin bit. På det sättet så. Då tar jag en till bit. Och här ser ni ju att den är ljus i köttet.
Och det här är ju liksom som har inte fått så mycket färgämne när de har blivit matade, när de odlas. Och då blir det den här färgen, och jag uppskattar hellre den här färgen på själva fisken. Och det, varför den har fått sån här fin färg nu är ju för att den är en rätt ung fisk nu. Den är ju en liten. Så den har ju fått lite mindre än vad den har fått. Få bort allt. Sådär. Perfekt. Nu har jag ju själva de här. Då ska vi ta och bränna på då. Och då är det bra om man har en stekspade som är lite så här liksom fix. Därför det här får inte gå för länge, utan man bara bränna på dem lite sådär en stund. Så. Och så tar man nästa sida. Man får lite så här lite bränt. Så, och man behöver inte salta eller någonting sånt, för sojan är ju salt och den biten. Men man vill inte heller att den steker för mycket, utan man bara sotar lätt så där lite i pannan. Och sen sätter man ner den i själva lagen. Så. Sen tar loss den där. Lägger den åt andra hållet. Ah, det är skoj. Passa på att man inte får den för mycket, för då blir den inte god. Så. Varmt är det och rökigt är det. Ja. Sitt vad fint. Det här kan ligga nu i... Ja, egentligen kan den ligga... Nästan en dag kan den ligga i det här. Men vi ska ju äta efter någon timme, så det blir perfekt. Så den får ligga här medan vi gör en liten avokadoröra till det här. Som vi ska börja med nu då. Och... jag tycker om att använda vitlök, så jag tar och krossar i en vitlök i den. Hackar den så fint man kan. Och här finns det ju ett litet tips jag kan visa medan jag hackar den här vitlöken. Jag har en halv King Solo. Och King Solo är egentligen för lata kockar. Men det är ganska bra. Den är rätt mild. Och man får ut ganska mycket en gång. Och sen så tycker jag också att man doftar inte lika mycket av King Solo vitlöken. Men vitlök finns ju egentligen hur mycket som helst av olika varianter. Jag brukar göra så. Hacka lite grovt. Sen sätter jag lite salt på sådär. Så. Och sedan så drar jag det så här på skärbrädet. Så har man som en liten fin puré. Och så tar man den. Så lägger jag i den i själva skålen här. Sedan ska jag ha lite vitlök. Nej men, vitlök, vad säger jag? Så ska jag ha lite chili. Lite stark chili nu tar jag. Och då tar jag ju bara en halv. Därför det här är raketbränsle. Lite. Jag brukar skölja så att man får bort alla bitarna. Och sedan strimlar jag ner den i mindre bitar på den här linjen. Så, tjup, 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 tjup. Och som vanligt så hittar ni alltid recepterna här nedanför mig, helt enkelt. Om ni vill ha dem, sätter jag i chili. Så! Sedan ska jag ha lite tomat i där. Och då har jag så här små tomater som jag delar i fyra bitar, lite sådär. Så. Och sedan har vi avokadon. Avokadon är ju enkelt, man tar och bara delar den så här på hälft, vrider man, så har man så. Här så kan man göra den här vägen. Så. Och sen så tar man bara skinna den. Thank you.
här. Så. Jag har två kamrater här som alltid är med mig i köket. Jag kan ju visa dem också. Och de står och väntar på att jag ska tappa någonting gott. Så är de här och bara väntar. Och det är alltid bra. Bra att ha snabbdammsugare som tar. Och på det sättet så lär man sig också att det man tappar så äts rätt snabbt. Avokado är ju lite så där knepig när man kan gå och känna på dem och sånt. Men idag så tycker jag att om man betalar för avokado lite mera så ju bättre avokado får du helt enkelt. Och idag så har man ganska koll på att de är mogna och den biten. Och om de är riktigt stenhårda så är det ju bara att låta dem stå ut en stund så blir de ju mogna med tiden. Men det finns ju många olika sorters avokado. Jag har faktiskt också haft den turen att fått vara och plocka avokado. I Australien så plockar jag avokado. Sen så tar jag lite gräddfil i här. Så. Salt på här också. Sen ska det vara gott med lite citron också. Vi ska se. Om man inte har citron så kan man ju ha en liten lime då som man kan dra i. Så får man lite. Så där lite. Så ska vi ha lite vårlök i här också. Sen tar man en gaffel och så brukar liksom bara mosa den här. Men de här va? Så man får dem lite mindre bitar. Man får det som en röra och det får inte bli helt purerad utan det ska vara lite bitar kvar. Där, nu har vi fått en lite röra, lite blandad så där gott. Kan vi smaka en bit. Perfekt. Lite mer sälta, men det får vi av forellen också som ligger. Nu börjar vi bli klara. Vi har gjort här en guacamole. Så kan man ju ta lite av den här marinaden också och dra liksom lunt så här lite i den här. Det blir sjukt gott. Bara säger det. Och tänkte vad man kan hitta på med chili. Och grannen hade mycket chili så att jag kan göra mycket olika grejer. Så att ja, det här ska bli gott. Sen ska vi ta en bit av själva fisken också. Och då ser ni här, om ni tittar, så är den så här perfekt marinerad. Så tar man. Perfekt. Konsistensen. Pröva där. Perfekt. Och här kan ni se mer av vad jag sysslar med. Och för mig. Hörni, puss och kram på er. Nu ska jag äta.